Hej och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 163. Det är den 17 december 2012. Om en vecka är det julafton. Och idag så tänkte jag att vi tar och fortsätter med praliner, men inte från Marabous mörka chokladlåda Aladdin där, utan vi tar istället att prova tre stycken praliner ifrån Kali choklad här i den här stan där jag bor. Vi har en lingonkanel, vi har en glögg och vi har en saffran. Alla tre julsmaker. Och då får vi se, passar de här någon, min palett? Är det här någonting jag kan rekommendera? Vad sätter jag för betyg på julsmakspralinerna från Kali choklad? Vi kör rätt upp och ner. Lingon kanel. Lingon, ganska vanligt på julbordet. Kanel finns ju oftast i många smaksättningar under jul. Blank och fin. Lite vit chokladinlägg i själva pralinskalet. Vi tar och luktar på den. Luktar mörk choklad faktiskt. Det ska det göra. Praliner brukar oftast lukta lite vax och lite, liksom inte alls så mycket choklad. Men här luktar det i alla fall mörk choklad. Lite inslag av den här mörka chokladträdoften. Lite torrt så. Ta och lukta in botten. Där det brukar kunna lukta lite mer av det som är inuti. Men jag känner ingenting just nu. Skulle i så fall säga inbilla mig att det luktar lite kanel. Det luktar torrt, det luktar träbark. Kanel är ju träbark. Vi tar och smakar på den. Ganska röd fyllning ifrån lingonen alltså. Kan den vara en vit choklad och ganache med lingon och kanel i. Eller mosade lingon helt och hållet? Nej. Ganska bäsk fyllning. Lingon är bäska. Det är en lingonbäska. Tydlig och klar. Chokladen är också. Sådär. Lagom mörk. Lite bäsk. Väldigt tydlig lingonbäska ifrån fyllningen. Inte så hemskt mycket kanel, jag känner nästan ingen kanel, utan bäskan från chokladen och bäskan från lingonen tar över. Och det gör att också munnen blir torr när man äter det bit. Har ingenting mot bäskan. Här var en pralin som är väldigt ärlig mot smaken, lingon och choklad. Kanelen känner jag inte alls på samma sätt, men jag ger den här 5 utav 10. Det är väl kanske mest beroende på att kanske den här bäska lingonsmaken tar över chokladsmaken och jag provar choklad först och främst. Ja, vi går vidare på nästa. Glögg, vad det nu kan betyda. Även här så är det då det luktar inte lika mycket choklad med här pralinen. Ett motiv här i någon form av ätbar och sån här yta som man lägger på pralinen nu för tiden. Sån här julkula. Julgranskula. Här tycker jag faktiskt att det luktar mer kanelstång än vad det gjorde från andra. Det finns en torr, lite vaxig chokladdoft också. Ja, lite kryddig doft där med kanel och ingefära. Ja, vi tar och smakar på den.
Men det är mjuk, mörk, ganache. Har både en blandning av beska och syrlighet i sig. Syrligheten påminner om lite glögg, ja. Glöggkryddor. Kommer en hetta ifrån fyllningen efter en stund. En sån här glögghetta. Syrligheten finns kvar där också. Det skulle vara om det rödvinsglögg med då. Vanilj, kanel, lite peppar. Också en pralin som är väldigt ärlig mot sin, så att säga, sitt namn. Också lämnar munnen väldigt torr efteråt. Men ja, den var ännu bättre tycker jag. Den ger jag 6 av 10. Inte alls illa. Då går vi till lilla klotet. Saffran heter den. Då antar jag att det är någon form av fyllning av någon ganache, någon fyllning fylld med lite saffransmak. Vi tar och doftar på den först. Den luktar bara papper, torrt. Ena kanten här är kanten på cylindern. Ja, fast det syns ju att här har man ju haft någonting för att kunna fylla den. Det luktar faktiskt lite saffran där. Vi tar och för övrigt så är det alltså en väldigt torr, nästan liksom pappersaktig doft. Inte ens choklad känner jag. Vi tar och smakar på den. Söta. Krispchoklad. Sockerkulor på utsidan. Gör att det blir väldigt söt smak först. Följt av en... Ja, lite saffrans. Doft upp i näsan, lite saffranssmak. Saffran smakar ju inte så mycket på tungan. Det doftar ju mycket mer upp i näshålan av saffran. Det kan vara väldigt lättflyktig smakämne som blir ett luktämne. Och ni märker att den biter in en saffransbulle. Det är faktiskt inte smaken som är det mest markanta utan det är doften som kommer upp i näshålan ifrån gommen. Lite översöt känns den här. Smalt undan väldigt snabbt men det fanns en tydlig saffranssmak och saffransdoft i den. Men chokladsmaken försvinner helt och hållet. Det är socker, det är något klet så att säga och sen är det saffran. Jag ger den 4 av 10. Den var så att säga minst chokladig av de här tre. Men det är ju till 5, 6 och 4 för praliner. Det är helt okej i min bok. Och Kali finns på Järnvägsgatan i Karlstad. Alldeles bredvid Åhléns. Det är bara att gå dit och botanisera. De har massor med fler praliner. Ja, det var allt för denna måndag. Nästa måndag är julafton. Men jag tror nog att jag hinner att sätta upp ett litet avsnitt då också. Kanske vi ska ha riktigt julkul.